Vi ska ägna oss lite grann åt frågan om man kan pröva den kristna tron. Är det någonting som man måste acceptera bara som ett budskap, så att säga, fritt flygande från himlen? Eller finns det möjligheter att testa om någonting är sant? Och det tycker jag är så fascinerande att det kan man. Bibeln ger inte bara en bild av himmelska realiteter, om vi ska kalla det så, utan lika mycket om jordiska, framförallt om oss själva. Bibeln ger en människokunskap som är fascinerande och som ligger lite grann vid sidan av den människokunskap som psykologi och sociologi och så vidare ger oss. Den handlar framförallt om vår vanmakt gentemot oss själva. Jag sitter här med Bibeln och läser lite grann ur Paulus brev till Rom, därför att det är det brevet där den verkliga människokunskapen dyker upp. Och vi kan läsa bara en mening som jag tror att många känner igen sig till. Det goda som jag vill, det gör jag inte. Men det onda som jag inte vill, det gör jag. Jag satt i 4 år som läkare på en alkoholmottagning en gång i världen. Och det var en väldigt lärorik tid. Jag mötte ständigt människor som mycket väl kunde säga så här: det goda som jag vill, det gör jag inte. Och många sa det att jag super ihjäl mig. Men jag kan inte sluta. Och det lät så konstigt i mina öron. Kan man verkligen komma i en situation där man är vanmäktig gentemot sig själv? Ja, visst kan man det. En bitter människa kan inte bara liksom ruska sig som en blöt hund och vifta av sig bitterheten och säga att ja, nu är jag glad igen. Nu struntar vi i det här. Och vi kan tänka oss föräldrar som binder sina barn till sig och aldrig liksom tillåter dem att bli vuxna. Kanske av rädsla för att bli övergivna eller av andra orsaker. Ofta sker ju det här genom att man ger barnen dåligt samvete eller man dominerar över dem på andra sätt. Också när de är gifta. Det goda som jag vill, det gör jag inte. Men det onda som jag inte vill, det gör jag. Hur mycket har vi att säga till om i våra egna liv? Det är ju frågan. Paulus beskriver människan i princip som kluven till sin natur. Vi är inte alltid genom ruttna och alltid genom onda. Det har sagt så ibland i kristen förkunnelse. Och då går människor därifrån och tycker att det här stämmer inte, jag känner inte igen mig. Och jag minns själv när jag var nykristen och kom i olika gudstjänster i den schartauanska traditionen, där man väldigt starkt betonade just människans behov av förändring och människans vanmakt gentemot synden, som det hette och heter. Att man kunde förundras över att fåglarna sjöng när man kom ut i kyrkan efteråt, för att man tyckte att det här var i dystraste laget. Och jag kunde fråga mig vad det var för glädje i det här glada budskapet.
Vi är inte alltid genomruttna. Vi kan förstå det goda. Och vi kan också göra mycket gott. För jag tror att Gud som är god och som är kärlekens källa, han kan inspirera både dig och mig till att göra goda gärningar, vare sig vi känns vid Gud eller inte. Han jobbar inte bara genom kyrkans folk. Det skulle bli för torftigt, för lite. Han vill få utöva sitt välde genom vem som helst, och han kan det och han gör det. Vi vet vad som är gott och vi kan få kraft till att göra det goda. Men samtidigt är det märkvärdigt hur lätt det är att väcka ett begär i människans liv. Och ett begär är inte detsamma som ett behov. Ett behov, det klingar av när man mättar det. Äter du när du är hungrig? Du köper kanske en korv eller något och lite bröd och lite mos, och så stoppar du i dig det där och en Coca-Cola där till, och så är du mätt sen. Men det finns ju olyckliga människor som drabbas av hetsätning, bulimi. De äter och kan inte sluta äta. De har fått ett begär efter mat där de förut hade ett behov av mat. Och det begäret handlar ju inte bara om droger. Vi kan förstå att den som blivit tillvand till heroin måste ha heroin för att slippa abstinensbesvär. Men man kan bli arbetsnarkoman. Man kan inte sluta jobba ens när man är ledig, utan man måste ha 100 projekt på gång. Omöjligt att varva ner. Det finns människor som lider av makthunger. Ständigt ska dominera allt och alla. Vara i centrum för all uppmärksamhet. Jag kommer ihåg en kvinna en gång som beskrev sitt tämligen miserabla äktenskap så här. Hon sa om sin man att han var rummet och jag var tapeterna. Och det var ju en ganska bra beskrivning, tror jag. På olika sätt kan det vakna inom oss någonting som för det första är destruktivt. Och för det andra som vi inte kan sluta med. Att droger är destruktivt, det är ju inte svårt att se. Men nyfikenhet och skvalleraktighet, det kan också bli någonting som man inte kan sluta med när man väl har spårat in i det. Och när man pratar med en människa som just är så här nyfiken och skvalleraktig, så kanske hon först säger att ja, jag har ett stort människointresse. Jag är så utåtriktad och jag har ett intresse för hur människor har det. Ja, men du har alltid ett intresse av att få berätta för andra också, eller hur? Jo, det har jag ju, säger då vederbörande och rodnar lite grann. Och det är så konstigt, jag kan inte låta bli. Nej, du kan inte låta bli. Och dina barn kan aldrig anförtro sig till dig. Därför att de vet att så fort de har berättat någonting som är lite laddat, nästa dag vet alla mammas eller pappas bekanta vad barnet har sagt. Och det är väldigt svårt. Jag har mött människor som gärna lägger på moms i det de meddelar andra, berättar för andra. En sak kostade 100 kronor, men de säger att den kostade 150 därför att det låter bättre på något sätt. Eller bilen kostade 150 000 men man skryter gärna lite och säger att den kostade 180. Och det där är också någonting som man
kan fastna i, lustigt nog eller olustigt nog. Det är svårt att leva ihop med en person som inte håller sig till sanningen och vars besked man alltid är osäker på. Och det är ju samma sak med honom, att när man talar med honom om det här så vet han om det. Och det är inte så att han är okunnig, utan han har liksom inte makt över det här själv. Det finns någonting i människonaturen som kan väckas till liv. Och när detta något har vaknat, så är det inte säkert att man längre har kontroll över det. Utan det blir en kraft, en benägenhet i ens liv som lever sitt eget liv. Och som man i ärliga stunder kan undra vart det här ska ta vägen. Det finns ju allvarliga former. Ibland händer det ju att det tar eld i hus och garage och lokaler inom ett ganska begränsat område. För ett tag sedan var det ett litet samhälle i Skåne där det brann gång på gång. Och bränderna visar sig snart vara anlagda. Ja, säger alla, det är en pyroman på gång. Och det är det. Men hur kan man bli pyroman? Ja, det kan till exempel gå till så här att en person som ansett sig förbegången eller blivit illa behandlad eller ja, som är av någon anledning uppfylld av vrede, bitterhet, avund och som vill få markera en makt. Jag kan hämnas. Jag kan bli farlig så att människor får respekt för mig. Jag har blivit respektlöst behandlad, men nu ska jag sätta mig i respekt. Och första gången man tänder så kanske man tänder på något lite udda ställe så där. Och när det brinner så får man en väldig kick. Men kicken blir inte långvarig. Efter ett tag känns allt som förut. Man tänker, jag tänder på igen. Och när man har gjort det några gånger så börjar tändandet att leva sitt eget liv. Det finns en kraft i människan. En destruktiv kraft som kan vakna till liv och som vi inte råder över när den väl har gjort det. Jag minns från min egen barndom en oerhört varm sommar då det brann i skogarna runt omkring vår sommarstuga. Och en natt så vaknade jag vid 3-tiden av att brandbilen stod utanför och tutade med sirenerna påslagna. Någon hade sett att det brann i skogen en bit bort. Och vi fick alla störta ut och försöka hålla elden i styr. Medan brandgubbarna drog fram slangar och släckte. Och det var många år efteråt som jag inte kunde höra en brandbil utan att reagera. Med rädsla. Så småningom så fick man tag i pyromanen och så slutade det brinna. Vad är det som är destruktivt i alla såna här former av beroende? Ja, det är detta att det uppstår en skada på människans relationer. Om jag lurar dig, vi säger att jag
blåser dig på pengar. Vi gör en affärsuppgörelse och du finner efteråt att jag har tagit hutlöst för mycket betalt. Och jag visste om att jag gjorde det. Mm. Du sväljer förtreten. Affär är affär. Men så kommer jag kanske något år senare och föreslår en ny affärsuppgörelse. Då är du på din vakt förstås. Du undrar på vad sätt jag tänker lura dig nu. Och det är ett uttryck för att vår relation har tagit skada. Du har drabbats av misstro gentemot mig. Och jag som blev belönad av bedrägeriet. Jag har en övertro på mig själv. Jag ser ner på dig. Du är en person som går och lura. Och nu gör jag ett nytt försök. För det gick ju så bra sist. Och det betyder att du har tagit skada. Du lider av vrede mot mig, misstänksamhet, misstro. Men jag har också tagit skada. Jag lider nu av hårdhet, av lust att göra nya likadana affärer. Jag har blivit en människa som inte går att lita på. Och du kan fastna i din misstro. Och jag kan fastna i min benägenhet att göra bedrägliga affärer. Någonting har vaknat hos oss båda. Någonting som gick att väcka till liv och som vi inte bara kan ruska av oss. Vi vet vad som är rätt och gott och riktigt. Men om det var det enda i människonaturen så skulle världen se mycket annorlunda ut. Det finns en kraft till i våra liv. Och det är på sätt och vis en tragedi att vi inte kan styra den kraften. När den väl har vaknat. När den väl har fått ett mål och en inriktning. En lust och glädje, en bitterhet, en avund, vad det nu kan vara. Vi börjar att missbruka våra liv där vi förut kanske brukade livet på rätt sätt.